på rummet. Vo är här. Vigg rör med. Vo är gick. Hej. Hej. Vi blir slut på våra salta kex kanske. Hör du? Har du inte att kika på andra håll? Han har en hund och busar lite. Jo. Var lite blyg. Jo. Jag gillar att vara här. Gillar att vara här. Hej, hej. Ska du sova? Mycket här? Hundar här, men. Ja. Gammel hunden.